Ja, då drar jag då. Och ingen av mina barn vill följa med. Sin stackars mamma. Theo, kan inte du följa med mig? Få köpa vad du vill. Jo, men jag kanske ändå ska med. Nu när det är jag själv som följer med. Då blir det också att hon är lite extra snäll. Så det kan bli några skor, kanske. Och du är gullig, Theo. Mm. Du följer med mig, världens bästa. Mm. Vad vill du ha? Skor. Ja, gympaskor. Det behöver ju du, verkligen. Jag kanske ljög lite innan och sa väl inte exakt vad vi skulle göra. Men jag sa att vi går till marknad och där kan vi kanske hitta några skor som du vill ha. Det är så blött här så jag får panik. Ja. Och sen när vi var där så tänkte jag, men gud vad konstigt, det fanns inga skor här, det fanns bara fiskar. Nu ska vi försöka hitta vongolemusslor till Benjamin. Det är varken fräscht eller coolt. Det luktar ungefär som att någon spyr, äter upp det, spyr upp det igen. Såklart kommer jag låtsas vara intresserad till mamma, för då kanske jag får öppna skor. Kolla dem där, de är blå liksom innan. Vad sjukt. Kolla, det här är sjukast jag sett. Det här är en fisk. Mm. Is that a fish? No fish. What is it? Alien. You're not sure. You're not sure. Mm. Vad fan? Alltså det ser ut som en alien. Men vad är det för något? Ja, men jag tycker ändå det är kul när man är i ett annat land och går på liksom matmarknader och ser vad de har för någonting. De lever ju. Va? Hur ser du det? De rör sig. Ja, titta, de lever. Nej, nu går vi härifrån. Snälla, va? Men vi ska ju ha... Frågan är om... Nu vill jag gå hem. Annars får du ta de här. Det här är... ser ut som bebis. Men vi går ner och kollar bara. Ja, nu drar jag. Jag får ångest. Jag vet, men jag måste ju fråga dem om de här. Nu går vi. Jag får panik här. Jag ska panik. Ju bara försöka få tag på just den. Stå kvar där. Ja, jag har hittat det här nu. Jag drar. De här är det nog. Nu går vi. De lever. Nej, men de här lever ju där inne. Men de dör ju när vi kokar dem. Ja, men Theo ändå tapper och... är med lite grann. Alltså jag är väldigt glad att han överhuvudtaget följde med mig som sällskap. För annars hade jag känt mig ganska ensam. Men jag tänkte man skulle kanske duka lite fint. Kom nu. Eftersom Theo följde med på fiskmarknaden så tyckte jag det var otroligt rättvist och självklart att han skulle få ett par skor. Och de andra har jag ingen behov av att köpa någonting till. Titta mina nya skor! Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.